Hej allesammans! Vart la jag min mobil? Hallå? Hallå? Ah, där! Hoppas ni har en jättebra söndag, det har jag i alla fall. Och hoppas att ni har haft en jävla vad varmt det blev. Ska jag verkligen ha den här tjocktröjan? Kolla vad gullig den är, köpte den på H&M. Jag vet inte om jag älskar den om jag hatar den, men den, jag skulle liksom... Den känns... Ja, ah, så. Jag vet inte vad jag skulle säga. Det är varmt. Jag har haft en jättebra söndag i alla fall. Och jag har haft en väldigt bra helg. Hoppas att ni också har haft det. Helgen tar inte riktigt slut än. För nu är det våran tur att umgås. Varje söndag så släpper jag ju en video. And here I am. Nu letar jag efter min mobil igen. Och idag så tänkte jag att jag skulle react to my first Instagram posts. Alltså jag kommer knappt ihåg vad det var jag postade i början liksom när jag öppnade mitt Instagram-konto. Jag vet att jag var lite så traveling the world. Jag tror att min allra första bild är en transformation i träning, typ 6 veckors skillnad, om jag minns rätt. Jag kommer inte ihåg. Och jag tror att vi kommer se en del så här bilder från när jag reser och... Alltså jag var en influencer redan då! Och jag tror jag öppnade mitt konto, jag måste kolla när det var. Jag öppnade mitt konto 2013. Ja, gud att jag behövde räkna. Det är 10 år sedan, vad sjukt. Så jag tänker att vi bara ska scrolla oss hela vägen ner till början och bara gå igenom bilder, captions, outfits, hashtags. Vad har jag gjort liksom? Och det tror jag kan bli riktigt, riktigt roligt. Då börjar vi med att scrolla hela vägen ner till 2013. Men gud, det här kommer ta jättelång tid. Här är vi! Vi hittade oss hela vägen ner till 27 mars 2015. Och jag hade helt rätt, det var en progressbild i min träning. För jag minns att, gud det här är så roligt. Jag minns att jag gick på ett program som heter BBG. Big Booty, Big Babe, nej jag vet inte fan. Men det var något program som jag följde och jag tyckte verkligen hon var asgrym. Och det här var min liksom transformation efter 6 veckor. Och jag minns att jag och Sandra körde det här tillsammans. Jag var så nöjd. Hur gammal var jag då? Var jag 18, 19? Den här tror jag. Och så gud, vad gammalt det här är. Och jag ser att bilden till vänster är i mitt sovrum hemma i huset tror jag när vi bodde där. Sen jag var blond redan då, alltså jag blev blond ganska tidigt. Och så hade man så här låga träningstights. Det skulle jag aldrig ha idag. Ja, gud vad roligt. Vad duktig jag var ändå, alltså fett grym. Här börjar ju mitt Kalamajor. Har jag varit här? Jag ska ju dit nu! What the fuck? Kalamajor Beach i Palma. Kommer inte ihåg för 5 öre. Jaha, då har man varit i Palma utan att minnas det själv. Jag vet att jag har varit där men jag minns inte att jag har varit på den här stranden. För jag tror faktiskt att vi har bestämt att vi ska dit nu den här gången. Finally here was my caption. Det här var 24 juni 2015. Cute. Scrolla upp lite grann. Oj, oj, oj. Alltså jag minns den här bilden så mycket. Jag har vissa bilder som jag har lagt upp som jag minns. Att jag älskade. Ni vet att man kan kolla tillbaka på en bild och bara jag minns att jag tyckte att jag var så jävla snygg här. Den här bilden var en precis så. Jag var i Italien. Vad fan gjorde jag där? Eller vad? När fan var jag där? Alltså jag har rest så mycket så jag kommer knappt själv ihåg. Alghero. Jag måste kolla på kartor. Var fan ligger det? Ah! Jag vet. Jag och Sandra var ju i... Vi var i Sardinien. Var vi på Sardinien? Ja. Ah, där! Där ligger det. Ser ni här? Där står Alghero. What the fuck, jag har glömt bort. Alltså jag har jättedåligt minne. Jag minns inte halva mitt liv, bara som ni vet. Så jag är jättetacksam för att jag har Instagram och att jag har YouTube. För det här är en liksom levande dagbok för mig som aldrig kommer att ta slut. Och jag kan gå tillbaka och se vad har jag gjort, vad har jag varit. Jag och Sandra var i Dubai, vad gjorde vi där? Kom inte ihåg ett jack shit. Då går jag in på mina vloggar och tittar. Att vi har varit i Alghero har jag ingen jävla aning om. Men jag minns att vi var på Sardinien. Och jag minns också att det var svindyrt. Och jag älskade det här linnet. Jag kände mig så brun, jag kände mig så fräsch. Jag hade alltid de här jeansshortsen och de här skorna från Steve Madden. Alltså jag hade hoppat över lik för de skorna. Det var det enda jag använde och så gick man där och var typ 2 meter lång och bara hello, Italian guys. Åh, gud, jag var blond redan där och den här klockan. Jag minns också att jag älskade det, jag trodde den var från typ Europen. Och det gick sönder flera gånger och jag köpte nya. Kostade typ 200 kronor. Cute!
Ja, resan fortsatte. Marknad i havet är aldrig fel. Vadå marknad i havet? Vadå i havet? Under the sea. Marknad vid havet. Marknad i havet. What the fuck? Jag ska ändra den nu. Som att någon kommer gå ner och titta. Marknad vid havet. 10 år senare. Älskar marknader. Vi hade så kul faktiskt. Ciao. Ciao. 4 juli 2015. Den här klänningen minns jag. Alltså jag, den här klänningen använde inte jag ute. Jag tyckte bara den var så snygg. Så jag tog kort med den på balkongen. För det var alldeles för varmt för att använda den ute. Och man ser att jag är så liten. I look like a bitch. Ser lite otrevlig ut. Nej, I'm just posing. Och gud vad liten jag var. Väldigt så petit. Ciao! Gud vad roligt. Här kommer en zombie in i skorna igen. Och det är så... Jag lovar att det här var exakt samma. Det var typ 5 minuter efter den andra bilden. För jag älskade de här skorna. Alltså älskade. Och sen här bytte jag topp bara. Och mitt hår var helt magiskt. Så jävla långt hår. Det här var ingen caption. Det var bara någon manlig gubbe till emoji. Det här var ju på hotellrummet då. Sen så... Last day in paradise. Och den här bilden minns jag. Jag minns att jag tyckte att min liksom rygg såg bra ut. Och liksom bikinitrosorna satt superbra. Någonting jag aldrig skulle göra idag i hela mitt liv. Alltså det är att ha mixade bikinis. Alltså som inte är ett matching. Det får mig och vill, alltså min kropp. Jag vill vända min kropp ut och in. Så allergisk är jag mot det. Så idag har jag bara matchande bikinis. Och jag skulle aldrig ha en tofs på armen när man tar bild. Man får aldrig ha en tofs på armen när man tar bild. Jag såg en tjej för 2 veckor sedan som gifte sig. Congratulations, I'm so happy for you. Alltså jag kände den här tjejen. Inte så nära att jag skulle vara på hennes bröllop, men vi är bekanta. Och på varenda bröllopsbild har hon en tofs. Alltså, åh! Man får inte ha det. Alltså, vad är det för tjejkompisar som inte går fram och tar bort den? Du förstör. Vad är det för jävla hatt jag har? Last day in paradise, Dubai. Och här tror jag, det här var nog min första resa till Dubai tillsammans med en tjejkompis från Skillingaryd. Vi umgås inte så mycket idag, hon bor inte nära mig alls och jag och så. Vi jobbade extra inom typ hemtjänsten och allt vad vi gjorde och samlade upp lite pengar. Och det här var min allra första resa tror jag. Nej det var det inte, jag var ju för fan i Italien innan. Men det här var min allra första gång till Dubai och vi hade verkligen så kul. Så jag tror det är hon som har tagit... de här bilderna. Ska vi kolla på lite kommentarer? Oppa lele! What the fuck? Oppa lolo! Gud vad kul. Hotty by that ass though. Sandra 416 veckor sedan. Alltså hon har varit en broder sedan daget. Den här bilden minns jag så jävla väl. Jag hade skitlångt hår, jag hade fått min första one piece. Och den här jävla tofsen är här igen! Ta bort! Och jag minns att jag var så nöjd med mina läppar, mitt smink. Alltså jag är lite så, det här är min min. Jag ser lite ut som att det luktar illa. Så. But I was cute. Alltså mitt hår var fint, mina bryn var liksom ok. Mina fransar, jag var så nöjd med min läppkombination. Jag tror här använde jag läpppennasår från MAC. Jag var så besatt av den pennan, jag använde den i flera år. Den var lite så rosa. Jag tyckte den var jättefin. Och jag minns verkligen den här bilden. Det här är i mitt sovrum i huset. Sandra har gillat den och Sandra har förmodligen kommenterat vart är hon. Nej, det hade hon inte. Jag tar tillbaka att Sandra var en broder sen dag ett. Och sen så reste gumman till Thailand. Jävlar, det här är liksom... Från början är det juni, juli, augusti. Och sen var jag i Thailand, ja, mars då, året efter. Då var vi på Karong Beach i Phuket i Thailand. Jag var där tillsammans med mitt ex. Och det var typ en av de värsta resorna jag varit på. Alltså förlåt, men fy fan vad tråkigt det var att resa med honom. Fy fan om man ser det här nu, men det var alltså... Oh. Jag minns att jag kom hem och ringde mamma och bara aah! Jag sa hejdå till han på flygplatsen, jag vill aldrig se han igen. Alltså han var så tråkig. Han var så tråkig så det slutade med att jag en kväll var, alltså vi åkte en sån här tuk-tuk och hade skittråkigt. Och sen var det ett gäng killar från Tyskland som satt där som var jättesköna. Och det slutade med att jag pratade med dem och vi typ, alltså jag var såhär, jag vill hänga med er istället. För min kille astråkig. Alltså astråkig.
jag minns att det var verkligen pain att vara med honom där i fucking 2 veckor. Men det var jättefint, alltså vi åkte båt, gjorde alla de här grejerna som man gjorde i Thailand. Men titta, då var de här låga jävla bikinitrosorna igen. Varför har man dem så långt ner? Jag halverar halva min stjärt med de här jävla trosorna. Hatten var ju bättre än den förra i alla fall. Och det här minns jag, vi gjorde bamboo rafting, det var skitnice. Sandra har gillat, min fucking broder, och hon har inte kommenterat, nej. Last day! Travel the world! Alltså jag minns att jag var så nöjd med den här. Jag har inte ens gjort det själv, jag hittade den på Google och tyckte den var så fin. Och då skrev, oh my god, nya äventyr som väntar. Nästa onsdag flyttar jag lite spontant till Cypern och stannar där i 5 månader för jobb. Ska bli sjukt roligt och en fantastisk upplevelse. Lite blandade känslor, men ska bli spännande att varje dag få vakna upp i paradiset. Hashtag ses där! Hashtag wanderlust! Alltså jag var så gullig, jag vill bara ta mig själv i kinderna, fan vad gullig jag var. Ja, jag var så nöjd, jag hade precis fått mitt jobb i, jag pratade lite om det under min föreläsning, att jag hamnade som i ett hamsterhjul, jag bara jobbade, gick hem, åt, sov, sket, jobbade. Och då ringde jag runt till Magaluf, Ayanapa, alla de här ni kan tänka er, och bara jag måste få komma iväg. Och då svarade Ayanapa att jag var de som... på Ayanapa då, grabbarna grus, svarade att jag var jättevälkommen. Och då var jag där i 5 månader. Skulle åkt med en tjejkompis, hon bangade veckan innan, jag åkte själv. Hade det skitkul, så får ni chansen att göra det så skulle jag verkligen säga ja. Och här började min resa då, jag var på Ayanapa 21 april 2016. Och här var liksom mitt gäng. Detta var 1 maj 2016 på pappas födelsedag. Jag hade time of my life. Alltså jag behövde verkligen det här. Because I was blooming. Jag växte som person. Så var det massa bilder från Ayanapa då. Ser jag här lite av min vardag. Vi var ett jättehärligt gäng. Alltså vi, fantastiskt gäng. Vi bodde typ 4 pers i en etta. Klaga inte på livet. Hashtag Ayanapa, hashtag partybåt. Och jag minns de här flawless trosorna, alltså, eller bikinitrosorna, jag var besatt. För jag tyckte att de fick min stjärt att se så jättebra ut. Så varje partybåt tog jag på mig de här flawless bikinitrosorna och kände mig så jävla snygg. Och de här fucking brillorna. Alltså jag kan inte förstå att jag tyckte de var coola, men alltså, vad i helvete? Vad i helvete, de ser skit, de är för jävliga. Och sen då den här liksom frisyren när man typ lite lugg och så. Nu har jag ju inte den frisyren, men typ liknande. Nu har jag liksom lite åt sidan och halva uppsatt. När man tog upp lite lugg och bara satte upp den. Det var ju precis det jag gjorde här. Här var jag med min tjejkompis Erika. Och jag minns, här är de här jävla fula solglasögonen igen. Varför sa ingen åt mig? Jag fucking kastar dem i papperskorgen. Jag ser ut som en fluga. Men den här bikinin minns jag så mycket väl. Jag köpte den här i typ 4 olika färger. Jag hade gult, jag hade rosa, jag hade rött, jag hade lila, jag vet inte vad. Men de var bra pris och jag älskade dem. Jag hade ju liksom inga bröst på den tiden. Men i den här såg det ut som att jag hade bröst. För jag hade inte opererat mina bröst här. Kul! Jag minns den här dagen, vi hade så roligt. Det hade jättekul. Oh my god, alltså det är så varmt. Alltså här ser ni en till. Det är den bikinin i svart och vitt. Och jag minns att det fanns en tjej som heter Linnea. Hon tyckte att det var jättekul att fotografera, så hon frågade om vi kunde gå ut och fota lite. Och den här dagen minns jag också, vi tog de här bilderna, jag var så nöjd. Så jag var liksom en influencer back then already. Ni visste bara inte vem jag var. Hon tog faktiskt jättefina bilder tyckte jag då, alltså hon var jättegullig. Där är Linnea, och där är jag, och där är Erika. Mina beach babes. Alltså det, oh my god, de här kvällarna på grabbarna grus. Alltså fredag varje dag. Men jag älskade att jobba på grabbarna grus. Alltså det var så jävla roligt. Även de dagarna jag var ledig så gick jag dit. För jag fick typ abstinens. Jag kunde inte bara sitta hemma. Och den här toppen kan vi prata om. Det var min absoluta favorittopp från Nelly.fucking.com. Det var liksom som en choker i tröjan där uppe. Och sen så hade jag värsta push-up BH:n här under. Alltså jag fick såna tuttar. Och de här shortsen, de var så... Det gick inte att hitta kortare shorts. Och de här jävla lapparna som skulle hänga ut var också en jävla trend. Och mitt hår, alltså jag tycker jag var väldigt cute. Alltså so fucking cute. Jag älskade mitt liv där. Jag levde mitt bästa liv. Här är de här skorna igen som jag pratar om. Steve Madden. Det här är inte från Ayanapa. Det här är från Italien. Den här bilden tog Sandra på mig. Och jag minns den här dagen också. Jag var så nöjd med den här bilden. Långa ben, bra stjärt, bra hår, bra outfit. Den här väskan.
OK. Tänkte jag skulle matcha den med skorna. Jag älskar de här skorna. Men gå på de här kullerstenen. Oh, nej, det här var ju Palma. Oh, vänta. Jag vet inte. I alla fall, I look cute. Det blir en dag på stranden. Minns jag att jag och Erika sjöng hela tiden. Det blir en dag på stranden. Jag måste ringa henne och säga det. Babe, du är det peanut to my butter. Och strösslet på min glass. Vi hade det väldigt roligt i alla fall. Sen så kom jag hem. Det här är från min mammas lägenhet i Helsingborg. Och jag var hemma för typ en liten paus tror jag. För jag tror faktiskt att jag åkte tillbaka till Anapa. Men de här byxorna var ju liksom lika bra att bara kunna gå i typ shorts. Det var ju ingenting kvar av dem. Men jag älskade dem. Alltså jag älskade de här byxorna så mycket. Back home in Sweden, that's right. Den här bilden minns jag också så väl, jag var så nöjd. Den här chokern med tröjan, det här är en annan variant. För man ser inte mina bröst, men det var väldigt populärt då. Jag var så nöjd med mina bryn här, kolla vad gullig jag är. Alltså mitt hår, jag hade så jävla mycket hår förr i tiden. Fan vad gullig jag var, alltså det här var 2016, fan vad gullig jag var. Flying back to paradise on Monday! Och så la man upp en liksom, har man gått in på Google och googlat palm och tagit den bästa bilden. Lite bilder. Ja, den här minns jag. Jag var så jävla nöjd med den här bilden. Alltså, trosorna, liksom, bikinitrosorna är delat på två. Och ni ser att liksom här uppe på bikinitoppen är det en massa trådar. Alltså, jag älskar den här bilden. Fan vad jag älskar den. Alltså, jag kände mig riktigt så supermodel. Ja, här med. Jag var lite en sån beach babe. Min insta var en beach babe. Mm. Här är de jävla flawless trosorna. Varför ska man få så låga trosor? Vad fan vad grejer? Här ser ni. 70 000 band skulle man också ha. Fin att bränna. Där är de här jävla byxorna igen. Fint. Fint. Här var hela gänget. Alltså det var så. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. Vi var typ 20 pers alltså. Vi levde vårt bästa liv tillsammans. Fan vad kul vi hade. Jag har faktiskt träffat vissa av dem här för typ något år sedan. Jag minns dem alla. Helt fantastiska människor. Fan vilket gäng det var. Jävla abs man hade du. Tjo. This is life. Cyprus är en apa. Och Erika kom tillbaka för att hälsa på mig. Alltså jag minns att jag hade en sån här photoshoot era när jag kom hem efter en appa. Jag tog på en massa kläder och började fota. Jag skulle inte ens någonstans. Kommer ni ihåg de här bullarna? Jag hade dem jättemycket i Ex on the Beach. Det här var liksom min så signature frisyr. Älskade den. Jag kände mig så busig typ. Jag sa ju det, jag bytte om outfit till outfit. Och liksom, de här jävla solglasögonen var också en grej. Kommer ni ihåg de här? De var också jättepoppis. Ännu mer, jävla abs alltså. Bra jobbat, beach babe. Har jag postat den här två gånger? What the fuck? Här är de här solglasögonen igen. Jag var så nöjd med dem. Samma outfit, höga stövlar, samma solglasögon. Had the best weekend in Malmö, time to go back home. Man bara, det är samma dag, du har haft fotografering och bara bytt tröja, ta det lugnt, vart ska du? Jag dör. Palm trees, coconuts, tanned skin, sunset, hot nights, salt. Vad jag skrivit, good morning, hashtag palm trees, hashtag vacation. Jag var en riktig resegumma alltså, fy fan. När man levde livet, du är livet. Här kommer jag ihåg att vi var på nattklubb i Malmö tror jag. Och här är den här liksom toppen igen som jag älskar. Ni ser ju mina tuttar, de vill ju upp i hakan på mig. Och den här kvällen träffade jag en kvinna som började casta för Paradise Hotel. Och vi pratade lite grann och jag ansökte. Och jag tror jag kom ganska långt och fick frågan om att vara med. Men jag minns inte vad det var som hände. Men jag var inte med i alla fall. Jag vet inte om det var liksom fel i tiden och sådär. Här är det samma dag, fotografering. Och den här jävla väskan alltså. Herre med lite fake ormskinn typ. Vad är det här för bild? Vad är det här för bild? Vad är det här bild med jävla lite gräs? Ta bort. Ta bort. Genast. Vad i helvete. Fotograferingen fortsatte. Och jag ser att jag skriver på engelska. Take me back. Maybe my next trip should be to Dubai again. Vem pratar du med? 526 likes. Helt fantastiskt. Jättekul. Det är mina vänner och familj. Men vem fuck pratar du engelska med? Dream big girl, dream big. Take me back. Sen när man inte har några bilder att posta när man är i Sverige, då postar man bara sånt från när man har varit och rest. Take me back, I should go back. Throwback, throwback Thursday.
Man vill inte förstöra flödet. Förr i tiden var ju verkligen flödet en grej. Alltså det var ju viktigt hur det såg ut och det skulle vara fint. Och man, ni ser på bilderna, man använde jättemycket filter. Alltså färgerna var mycket mer redigerade än vad de är idag. Den här bilden minns jag också. Choker igen, det var ju stort på den tiden. Här har jag fyllt mina läppar, de var väldigt så. Den här bilden minns jag. Trodde jag verkligen att jag var en influencer. Alltså jag älskar att jag levde influencerlivet innan jag ens blev en influencer. Det är 2016. Tröja, halsband från BikBok, skor från Nelly.com, solglasögon från Mary J. Box. Hashtag BikBok, hashtag Nelly. Jag minns den här bilden så väl. Och ni ser att jag har liksom dragit åt tröjan i midjan, för den var så jävla stor. Men kan vi diskutera mitt långa hår? Alltså har jag haft så här långt hår? Det är helt stört. Tänk när jag släpper ner det, alltså det måste varit ner hit, jag kommer knappt ihåg det. Lite fler selfies hemma hos mamma, lite mer Pinterest-bilder. Den här toppen minns jag, den här hade jag med mig in till Ex on the Beach och jag älskar den här toppen. Och den lånade jag av Erika för jag var så nöjd med den. Alltså jag är så trött på de här Google-bilderna. Young as fuck! Jag hade lagt upp den här bilden idag. Jag borde typ göra det, bara för att se. Love life, say yes to new adventures. Fortsatt med fotograferingar utanför huset. Den här bilden var faktiskt lite cool, om jag ska vara helt ärlig. Jag kände mig riktigt cool i den här outfiten. Bollarna är tillbaka, åh vad gullig jag var. Jag ser ut som en liten katt. Vad heter en bebiskatt? En kattunge. Lite rådjur. Ja. De där bollarna ser ut som någonting som en katt har hostat typ. Den här bilden minns jag så mycket. Det här var nyåret efter vi hade kommit ut från Ex on the Beach. Vi firade den någonstans, jag kommer inte ihåg var. You're never fully dressed without a spray tan. That's right. Stockholm, vi ses på Summer Invasion partykryssning ikväll. Ja. Men vad var det med liksom Ex on the Beach bilder? Hade jag inte varit med än? Oj, cool bild. Vi scrollar upp lite grann. Jag, Jennifer och Erika. Fotograferingarna fortsätter, gumman. Fotograferingarna fortsätter. Här har vi den. Ex on the Beach 2017, säsong 3 består av mig och mina snygga babes. Ni anar inte vad som väntar. Säg ett ord. Kaos! Se fram emot att ni ska få se sjukaste säsongen och dela mitt äventyr tillsammans med er. Det stämmer, det var den sjukaste säsongen enligt mig. Och alltså det här var en stor grej. Alltså en liten tjej från Skillingen, du ska vara med i tv. Jag ska vara med i Ex on the Beach. Idag är inte det liksom, det sänds ju inte ens idag. Och det var ju värsta grejen då. Det var så jävla spännande. Och vi hade så kul. Mina samarbeten började sätta igång. Och ännu fler jävla Google-bilder. Savage! Savage! Ex on the Beach 2017, här var vi hela gänget. Se oss göra kaos med våra ex 20 mars kanal 5. Vad tror ni, blir det blod, svett och tårar eller en dans på rosor? Jag borde jobba i produktionen. Åh, jag minns de här bikinitrosorna, det här var från Anapa. För jag minns så väl den här bilden för att det var en känd artist som hörde av sig till mig, Amanda Winberg, och frågade vart bikinitrosorna var ifrån. Och jag bara, girl, let's be friends! Flygorna vi glider, smider planer med musiken, spinner hos varenda DJ. På den här resan kommer jag gå all in, jag kommer se, jag kommer höra, jag kommer syna. Oh my god! Jag kommer vara överallt. Jag hinner hur du är dig. Jag är Antonia, jag är drottning på dansgolvet. Det är där jag styr, regerar. Det är där jag finns, det är där jag tar över. Det är där jag raggar. Jag kan få alla killar att göra precis som jag vill. Jag får dem runt fingret och sen är jag som bestämmer. Antonia Mandir! Antonia Mandir! Jag ryser hela kroppen! Gud vad cringe. Jag skäms. Jag behöver ringa min mamma. Nej, jag kan inte prata med honom om det här, det är så pinsamt. Oh my god, det här var alltså mitt intro till Ex on the Beach. Och jag märker att jag är så nervös. Jag säger jag kommer ses, jag kommer synas och jag kommer höras. Åh, vad jobbigt. Och jag minns att jag kom på att jag hade sagt fel. Och jag ville inte att produktionen skulle få mig att se typ trög och dum ut. Men jag var så nervös. Alltså det är verkligen första gången man sitter framför en kamera. Och det är en ljud och ljus kille. Och det är en jätte
onaturlig situation att sitta i. Och de försöker ju pressa lite så man ska säga konstiga saker och försöker få liksom dig att säga saker som du inte skulle säga annars. Och jag tyckte att det var jobbigt att jag sa fel där. Men för fan vad, åh, varför var jag halvt naken? Jag började klä av mig! Och så lite på stjärten såhär. Jag tvättade bort den stämpeln ganska fort faktiskt. Jag gjorde jävligt bra ifrån mig. Jag blev en businesskvinna väldigt fort. Men kul var det i alla fall. Här börjar ju mina samarbeten. Och de här jävla Google-bilderna fortsätter ju. Herregud. Fotograferingar fortsätter. Fotograferingar hemma. Google-bilder. Fotografering. Sånt är livet. Så mycket falskhet finns det här. I detta horhus. Då kan man kallas för bitren i huset. För vad man gör. Sånt är livet. Jag minns det så väl. Det, alltså jag var så arg på Julia i huset. Där det hade hänt någonting. Och då kallade jag henne bitch och gjorde en låt om det här. Gud vad taskigt av mig egentligen. Men de klippte det och gjorde faktiskt en rolig, ganska rolig grej av låten. Så, men sånt är... det var inte mycket mer än det. Men jag minns det så väl. Herregud, jag vill bara typ spola tillbaka tiden och se mig själv i det här huset. För jag har ju minne som en jävla guldfisk. Jag kommer inte ihåg någonting. Så jag hade velat se mig själv igen. Men jag vill inte se på säsongen. Och det kan jag inte för den är borttagen. Men av olika anledningar. Men jag skulle verkligen vilja se mig själv från ett tredje perspektiv. Alltså jag hade så kul. De tar in ungdomar. Singlar. Sätter i ett hus i fucking Mauritius. Andra sidan jorden. Alltså hur kan man inte ha kul? Och här någonstans flyttade jag till Stockholm och vi pausade där. Det här var så kul men också så svettigt. Alltså det är så fantastiskt att man har en dagbok på Instagram i form av bilder och en dagbok på YouTube i form av videoformat. Alltså det är så kul att gå tillbaka och bara scrolla igenom så här. Man klädde sig annorlunda, man skrev annorlunda. Flödet var jätteviktigt på den tiden, det är inte idag. Idag är det mer innehållet som spelar roll. Alltså det var så annorlunda då och det är kul att se hur allting förändras. Hur jag förändras. Så ja, det hände väldigt mycket under mina år där. Och jag tycker att vi ska göra en del två där vi fortsätter scrolla och se vad som hände när jag flyttade till Stockholm. Men jag började säkert göra samarbeten och försökte ta mig själv här i min nya karriär. Tack för att ni tittade och ha en fortsatt fin söndag. Så ses vi nästa helg. Puss och kram. Helvete vad varmt det är.